Jag fick nyligen några frågor kring huruvida utbildning kan vara tidlös. Så jag tänkte att jag lika gärna kan prata om detta i en video. Ibland har folk lättare att ta in saker om det är i diskussion eller som svar på direkta frågor. Så här skrev den första personen. Lika lite som det finns ett tidlöst språk kan det väl finnas tidlös utbildning med tanke på att språket används vid utbildning. Tidlös utbildning är i grunden baserad på tidlösa principer, på mått, siffror, parametrar och så vidare, inte vanligt språk. Jag tar ofta upp problemet med språk. Till exempel, här är ett utdrag ur boken. Konfigurering och parametrar, exakt kunskap. Bakom verkligheten existerar en osynlig men tidlös och allomfattande konfigurering som består av anslutenhet, kontrast, kretslopp och analogi. 4 aspekter uttryckta genom formulan A, Ö, X, Ö eller siffrorna 1, 2, 3, 4. Här är valet av ord eller symbol en fråga om smak och vad människor enklast begriper i den rådande kulturen. Konfigureringen må vara tidlös och näringsrik för vårt medvetande, men orden och symbolerna som kan användas för att upplysa oss om konfigureringens verklighet är det inte. Bara idag i Sverige kan vi förstå moderna svenska ord och fraser. Inte för 500 år sedan, inte om 500 år. Bokstaven Ö begränsar direkt formulan A, Ö, X, Ö till ett lokalt uttryck för oss. Internationellt använder jag grekiska omega istället för Ö. I formulan står X för något som människor oftast är blinda inför, nämligen evighet eller oändlighet. Evighet är identiskt med cykler och omlopp. Som plus och minus är symboler för A och Ö. Då är liggande 8 symbolen för X-faktorn. Vi kan därmed även använda dessa matematiska symboler som ett alternativt språk. En annan person skrev det här. Kom ihåg att dessa personer inte är insatta i mitt filosofiska system utan mest kommenterar på titeln jag valt. Finns nog ingen tidlös utbildning. Säger sig själv när du använder begreppet tidlös så har du redan en föreställning om tid, historia, utveckling. Så har tidlöst tillstånd sin motsvarighet till dessa begrepp. Redan där felar din tankegång. Tidlöshet är statisk, utan framåtskridande. Tidlös utbildning låter som ultimata kunskapen och när vi väl har uppnått dit återstår endast hängmattan. Ta fram min 20 år gamla pipa och mediterar. Ja, tidlöst är det som förblir, medan allt annat förändras eller återupprepas efter lång tid. Tidlös utbildning är ett effektfullt namn, ämnat att dra uppmärksamhet till sig, men syftar mycket riktigt på en form av ultimat kunskap som den kretsar kring. Dock måste denna ultimata kunskap ständigt uttryckas genom ett temporärt språk som tyvärr inte kan eller kommer bestå. Därav mitt och utbildningens fokus på vidarebefordringsprocesser. Det är också detta som gör det omöjligt för någon med denna kunskap att vara färdig och lägga sig i hängmattan, som denna person uttrycker det. Allt utom de tidlösa eller ultimata principerna är i ständig rörelse med ständig förändring. Och folk måste därmed hålla principerna vid liv på ett flexibelt sätt så att de inte går förlorade med tiden. Vilket skulle vara okej, antar jag, om det inte vore för att kunskapen verkar vara det enda som leder till sann psykisk och socialkulturell hälsa. Bollen ligger hos mig nu och jag vill vara säker på att andra kan ta emot den och i sin tur föra den vidare utan att någon tappar den igen. Och innan ni avfärdar det här som hybris, som ett fåfängligt försök att formulera och äga det absoluta, att allt jag kommer med är inbildningar, hoppas jag att ni åtminstone försöker förstå vad jag menar med tidlös orsak och vad min utbildning handlar om. Ibland är fåfänglighet icke desto mindre att trivialisera och uttrycka en åsikt om något innan det begrips fullt ut. Jag skulle tycka det var mer givande och stimulerande om det pratades om idéerna jag för fram istället för på etiketter och oinformerade antaganden. Oavsett vad det låter som är ultimat kunskap inte nödvändigtvis något märkvärdigt som måste inspirera hybris. Ett barn kan förstå det här. Och faktum är att ett barn som inte lärt sig en massa andra konstiga, felaktiga och komplicerade idéer genom livet förmodligen skulle kunna förstå det här lättare än en vuxen. Det är snarare ett särdrag av riktig ultimat kunskap att det inte leder till eller inspirerar hybris. Att det istället gör människor mer ödmjuka och realistiska. Men det betyder inte att vi inte tar kunskapen på allvar. Vi vill förstås sprida den vidare. Ibland gör jag djärva påståenden.
vilka kanske framstår som hybris. Men mitt syfte är att försöka få uppmärksamhet och skapa nyfikenhet hos folk. Och ibland kan jag vara arrogant och aggressiv. Men lite hybris är snarare något jag behöver väcka inuti mig själv för att få energi och orka fortsätta. Kom också ihåg att hur budbäraren agerar inte behöver invalidera kärnan i budskapet. En lärare kan få sparken från ett universitet, men det betyder inte att de kastar ut läroböckerna med honom. Människor har också kallat mig ödmjuk, så jag tror att det intryck jag ger är i det stora hela rätt okej. Men om jag inte lyckas nå ut till mer folk snart måste jag nog ändra min strategi.